Du får också olika sorters besökare. Och ibland kanske man tänker att när en person kommer fram till infodisken och du ser på den, så väntar du egentligen på en signal från den som gör att du kan börja modulera och ändra på ditt angreppssätt. Och som lärare så får man lära sig att det finns ingen one size fits all, så du kan egentligen inte på förhand bestämma. Utan istället så ska jag lära er det som man lär sig inom Apples organisation. Det vill säga, du behöver lära dig att ställa fler frågor. Ponera den här situationen. Jag är nu din besökare. Jag kommer in och så ställer jag frågan. Jag undrar nu om, har ni någon litteratur om utedass? Din knäryckar reaktion kommer att vara att gå in på databasen och söka efter utedass. Kan jag något annat ord för utedass? Och hitta synonymer. Och här har du redan gått fel. För istället så ska du lära dig att vara nyfiken. För det här kan spara både dig mycket arbetstid och också besökaren mycket frustration. Så vid Apple så lär man alltså sig som sån här Apple Product Professional att när en kund kommer in och säger jag vill ha en iPad Pro någonting, så lär man sig inte att automatiskt gå och hämta den faktiskt. Utan man säger istället, oj, berätta lite mera. Varför är det just den modellen du har tänkt? Och på basen av att ställa öppna frågor, så inom pedagogiken pratar vi mycket om öppna och slutna frågor. En sluten fråga är en ja och nej fråga, svart eller vitt, den eller den. Men en öppen fråga lämnar utrymme för den här besökaren att faktiskt säga någonting. Och vi kategoriserar faktiskt slutna frågor som ganska dåliga inom pedagogiken. Så det får du börja göra nu också. Det vill säga hellre då säga, oj vad intressant, utedass, varför behöver du information om det här? Eller hurdan sorts information är det du söker om det här? Är det fotografier, bilder, är det dokumentärer, är det böcker som förklarar byggande eller användning, dess historia, vad är det? Och när du har ställt den frågan, helt plötsligt så kommer du att kunna sätta in mer relevant data i databasen för att söka efter det här. Och vi kommer att prata mer om det i nästa video när det gäller informationssökning. Men notera, var nyfiken snarare än tro att du vet vad den här besökaren letar efter. Och litet boktips, Lena Talvitie's bok om utedass i Österbotten. Så där hittar man faktiskt information om olika sorters utedass och fotografier på en hel del olika sådana. Hur gör man då när det kommer besökare från olika länder, olika kulturer som inte har ett gemensamt språk med dig? Skratta, le, se det som en utmaning. Gör dig vän med Google Translate eller deepl.com som också är en sån här AI-genererad översättningsgrej. Notera att i Google Translate så kan man sätta in ett helt dokument. Så ifall du har en instruktion på finska eller svenska om någonting, så att sätta in hela dokumentet i Google Translate faktiskt. Man kan YouTubea lite om hur man gör det. Så får du ut exakt samma dokument med samma bilder, med samma layout, men på ett annat språk. Och den har också kvar texten att det är en Google Translate version, vilket gör att in a pinch så kan du faktiskt få ut ett dokument på kinesiska eller hindi eller någonting annat. Så bli vän med olika tjänster och verktyg. Titta på det tillsammans som kollegor. Vad kan ni göra? Har någon av er på jobbtelefonen laddat ner en app som gör att vi kan prata
och säga till exempel då på mandarin tillbaka åt någonting och också samtidigt liksom att den får prata och du får lyssna. Även om de inte har den där tekniken och den där. Så titta på hur du kan sänka tröskeln för att helt enkelt kommunicera effektivt. I Finland så har vi en kvarlevande tradition kring teitittely eller att nia och fundera på situationerna när du gör det här. Niar du äldre besökare? Är man svenskspråkig behöver man fundera på det här mycket gällande finskspråkiga besökare som är mycket känsligare för det här. Det vill säga hur niar man på svenska och hur niar man på finska och vad använder man som kriterie för att nia helt enkelt. Fundera på det här. Sen att komma ihåg också, och det här säger jag ofta när jag håller fortbildningar inom affärsvärlden. Det här med att den goda försäljaren sitter inte. Och det här betyder en sak. Det betyder inte egentligen att man inte får sitta. Utan det betyder att man ska fundera på noga när man sitter och när man stiger upp. Låt oss säga att en besökare kommer in för första gången. Du är helt säker på att den här människan har nog aldrig varit in här förut. Beroende på hur din disk är utformad. Är det så att du kunde stiga upp genast och gå runt disken och önska den varmt välkommen? Kanske göra en impromptu guidning beroende på hur stort biblioteket är. Kanske någonting annat. Vi vet inte vad. Men hur beredvillig, och du måste känna i ditt inre lite. Hur villig är du? Själv så är jag under utredning för autism och ADHD, och i autismvärlden så finns det någonting som heter transitional difficulties och state inertia. Och vad det betyder är att jag är ganska ovillig att flytta på mig när jag en gång har kommit dit. Vilket kan vara mer eller mindre bekymmersamt. Så fundera på hur villig eller ovillig du är att stiga upp och gå och hjälpa någon och så här. Och när vi pratar sen om ute i biblioteket i en video lite längre fram, så då kommer vi att prata om varför du inte längre ska fråga hur kan jag hjälpa. I undervisning så behöver man alltid fundera på so what och what then. So what betyder alltid alltså varför har vi gjort det här, varför har vi pratat om de här sakerna, har vi nått fram till ett resultat, och what then, vad är liksom följande steg för besökaren. Och här ska du vara medveten om att en besökare ofta hamnar ut på hal is helt enkelt i nästa skede. Här ska vi komma ihåg att vi kommer inte längre ihåg mer än max 3 steg. Så om dina instruktioner innefattar mer än 3 olika faser, och nu skojar jag inte när jag säger gå upp för trappan, sväng höger, titta efter skylten för, så är det redan på gränsen alltså till att man inte kommer ihåg vad det stod på den där skylten. Vilket betyder, och sen har du kanske gett 3-4 steg till, och det här blir för mycket. Så jag brukar som IT-pedagog säga att när du har kollegan till exempel som aldrig kommer ihåg hur man gör någonting i ett program eller med någonting tekniskt. Första gången så visar du. Andra gången när den kollegan kommer igen, så då skriver du upp tillsammans med kollegan stegen för det här och ger dem den där lappen. Och tredje gången hänvisar du dem till lappen. Och om allt annat fallerar så gör vi den där lappen igen. Ett trick är faktiskt att när ni skapar den där lappen tillsammans, att ta ett fotografi på den där lappen och också skicka det som e-post till din kollega. För att vi kan inte hela tiden ta ansvar. Jag har i alla fall haft kollegor som helt enkelt inte ville lära sig och alltid kom och fråga istället. Vilket ju är bra att de kommer och fråga.
men det är också att utnyttja kollegan. Så kom ihåg, första gången så visar vi och andra gången så skriver vi tillsammans en lapp med stegen. Och att faktiskt ha såna här lite större post-it-lappar, för det finns faktiskt stora post-it-lappar, exempel här. Då kan du skriva helt enkelt en lista till den här besökaren, vilket gör att den också sen kan bättre hjälpa sig själv. Men ett bra tips är också att ha processbeskrivningar för olika saker. Det vill säga för informationssökning, för letande efter resurser, för användningen av arkiv eller för användning av mikrofilmsläsare, I don't know. Men att ha en processbeskrivning som du sen också har på olika språk och som du lyhy eller varoituksella kan översätta, till exempel med Google Translates dokumentöversättning eller med dpl.com. Så, men vad är följande steg? Så var säker på att din besökare vet vad följande steg är. Och var inte heller rädd för att be besökaren att upprepa de där stegen tillbaka. För det är egentligen bara så som man som lärare också vet att har någon lärt sig någonting. Så vi går igenom stegen en gång till. Kommer du ihåg vilka stegen var? Och så går vi igenom och kollar att har den här besökaren allt på klart. Om du då helt enkelt inte kan gå med och hjälpa till första gången. I räckan av olika sorters besökare så kommer du att ha besökare med olika åldrar, olika förmågor, olika uppmärksamhetsgrader, olika kulturer, olika språk, olika uppfattningar och förhållningssätt och synsätt på saker och ting. Och det enda man pedagogiskt här behöver tänka på är ordet differentiering. Och differentiering betyder att man alltid när man skapar en process, en inlärning, en situation, så måste man fundera på att det finns olika sätt att bemöta det här. Så att one size never fits all när det gäller lärande och bra upplevelser. En total individualisering är heller inte möjlig. However, den är möjlig med hjälp av teknik. Men det ska vi prata om mer i informationssökningen. Våga vara dig själv. Sätt inte en alltför stor roll. Våga vara dig själv, men fundera på den där professionalismen i det här. Det vill säga varje möte har ett mål och ett ändamål helt enkelt. Så våga vara nyfiken, ta reda på mer om besökarens preferenser, besökarens önskningar, besökarens behov. Våga ställa frågor och våga utmana dig själv med att flytta på dig, gå med, vara mer involverad, men fortfarande ha huvud på skaft och titta, för det är aldrig bara en människa som kommer emot dig där i biblioteket, utan där finns alltid någon annan att också ta hänsyn till. Så huvudet på skaft, gott folk. Head on a swivel.